Nu är det dags för lite vårstädning i trädgården. Så nu kör vi. Ta sekatören och använder till detta. Det går lättast. Nu ser det redan mycket bättre ut. Så nu kör vi på de andra 2 här nere också. Ja, det blir riktigt fint. Det ser så himla rent och fräscht ut. Nu kan våren komma. Jag tar väl en paus också. Jag kände jag behövde det nu. Man behöver det emellanåt för att orka. Lite senare i videon så kommer jag ge dig tips på hur du enkelt och smidigt kan ta och klippa ner dina dekorationsgräs. Så stanna kvar! Kolla, vårsäcken. Så vi rensar bort den här skiten så vi ser dem lite mer. Nu ska jag ta och klippa ner vårat gräs här. Jag tycker det är lättast att använda den här. Det går lite lättare än att använda sekatören. Då brukar jag ta lite så här, en tofs så. Det gick ju fort. Väldigt smidigt verktyg. Nu fortsätter vi. Nu är 8 färdig också, som vi kallar den här rabatten. Och vi kan ju se vårtecknen nu mycket bättre. Fina krokusarna som sticker upp. Har ni påbörjat er vårstädning i trädgården än? Ni får gärna kommentera här nedan i kommentarsfältet om ni har gjort det och hur långt ni har kommit. Och det var allt för idag hos Inspirationsfamiljen. Hoppas ni har fått lite vårkänsla och kanske kan gå ut och pilla lite i er egna trädgård. Glöm inte att prenumerera på Inspirationsfamiljen och gilla gärna inlägg så ni inte missar nästa film som kommer ut snart. Ha det så bra så länge. Hej då!